Idag har vi sol och det är passande för idag firar vi en födelsedag och inte vilken som helst. Vi firar en 90-årsdag. Georg Hansson på Körn. Georg medarbetade i Trafikmagasinet under de första 8-10 åren med inslag om trafiksäkerhet, om rätt och fel i trafiken. Ni som har följt programmet känner säkert igen en del av det här. Är du lite smart, då kan du faktiskt höja din egen trafiksäkerhet genom att slå på ditt helljus strax innan du möter den andra bilen. Ja, den här frågan har lite grann att göra med den nya vägmärkesförordningen. Idag ska man alltså följa påbudsmärket. Det finns ett uttryck som man hör ibland och det är uttrycket söndagsbilist. Det har ju blivit någonting av ett skällsord hos trafikanter emellan. Och söndagsbilisten, det är ju han som tar ut bilen på lördag söndag i sakta mak, glider runt och tittar på allt vackert. Just det. Georgs inslag blev populära och vi förlängde kontraktet år efter år och jag tror sammanlagt var det 10 år som George medverkade hos oss. Och vi gratulerar dig så mycket idag på 90-årsdagen. Hoppas du får en riktigt fin dag. Grattis George! Hallå där! Gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.